Vi var 1687 betalande som hade tagit oss till Kristianstad fotbollsarena för att se Skånederbyt mellan Kristianstad damfotboll mot Limhamn Bunkeflo i Damallsvenskans 20:e omgång. Och det rivstartade direkt här i matchens fjärde minut, fick bortalaget Limhamn Bunkeflo hörna. Och Mia Persson, lagkaptenen, lyfter in hörnan. Och vem är det där? Jo då, isländska landslagsspelaren Rakel Hönnedóttir. Och 0-1 till gästerna som krigar för sin existens och var synnerligen taggade i matchuppstarten. 1-0 Limhamn Bunkeflo i den fjärde minuten. Genom Rakel Hönnedóttir, fin hörna av Mia Persson. Sen hann det gå 2 minuter. Misstag och Mia Persson fram igen. Och stänker in 2-0 i den sjätte minuten. Drömstart för bortalaget Limhamn Bunkeflo och lagkaptenen Mia Persson. 2-0. Sen är vi framme i den 14 minuten. Det är långboll från Kristianstad damfotboll och Ogonna Chukwuedi har lekstuga och trycker in reduceringen bakom Emma Lind. 1-2. Otroligt snygg prestation av nigerianskan Chukwuedi. Fin passning nerifrån Rybrink i försvarslinjen. Sen är vi framme i 18 minuten. En bra chans igen, Chukwuedi och Hanna Sandström. Men Emma Lind fredar sin bur och vi har fortsatt ställningen 2-1 till bortalaget Limhamn Bunkeflo. Sen på tilläggstid av den första halvleken får Kristianstad hörna. Hanna Sandström har bråttom. Hon gestikulerar, lägger upp bollen och tar ett djupt andetag, trycker in den där. Kristianstad vinner, Therese Ivarsson. Och vem är inte där om och inte? Ogonna Chukwuedi gör sitt andra mål. Och på övertid av den första halvleken var det kvitterat till 2-2. Sen är det Ogonna Chukwuedi som pressar Björk Kristiansdotter, Emma Lind ut. Rullning och Rita Chukwuedi tar hand om den förlupna bollen. Och kolla vad hon gör! Rita Chukwuedi i matchminut 52. Rakt upp i krysset och rakt ut till tränaren Elisabeth Gunnarsdottir för att tillsammans salutera att hemmalaget har vänt ett 0-2-underläge till ledning 3-2. Sen är vi framme i matchminut 58. Långboll från Mia Karlsson upp på Chukwuedi som vänder med Björk Kristiansdotter. Ogonna Chukwuedi får ut målen, lägger in den och där möter Amanda Edgren. Kristianstads speciella målskytt gör sitt nionde mål för säsongen och 4-2 till Kristianstad. Vänt från 0-2 till 4-2. Amanda Edgren, nionde målet, den speciella målskytten. Och sen försöker ju Limhamn Bunkeflo att kontra, att få tillbaka initiativet. Och i matchminut 76 lägger Mia Persson ett långboll. Rakel Hönnedóttir möter ribban i vägen. Kristianstad kan slå ifrån sig. Och det var faktiskt att närmare så där kom aldrig Limhamn Bunkeflo någon reducering. Utan matchen slutade 4-2. Hemmalaget kunde jubla. Gulddrömmen består. Champions League-drömmar består. Och Limhamn Bunkeflo får fortsätta att kriga för sitt kontrakt. Sammanfattningsvis en mycket trevlig initiativrik match i ett sommarfagert Kristianstad plus 17 grader solsken och medaljdrömmar lever för Kristianstad.